Jo, det här var så jäkla coolt. Och nu tog Victor Lexells band till scenen. Noah, Kerstin och Lukas! Det var lite stort där att trängas liksom. Fryter av mig. De är inte vana, du vet. Oh. Det här är historiskt. Tack för ikväll allihopa. Det var så kul. Varje gång ni tystnar ler, alla dina andetag, känner att du känner i kläven, och jag väntar på ett svar. Kan du komma hem nu, vi löser allting sen. Ni tystnar ler. Vi sitter här och